Då har vi köpt två stycken Tetradon, Nigiri Viris, tror jag det var de heter. Det ska bli spännande att hushålla de här. De ska ha lite bräckt, så har du på att göra ordning 105 liters. Planerar ju att sätta större kar till dessa sen. Men jag hoppas att de ska komma överens med mina ancistrus. Det kan ju inte gå fullt bräckt just nu, men jag häller i lite salt i karet så att de ska vänja sig vid det i alla fall. Så får vi väl se vad som händer sen. Det blir ju nice. En rolig fisk tror jag i alla fall att det kommer bli. Och ja, nu får vi se hur det utvecklas. Så nu häller jag ner en deciliter salt i 100-karet. Flyttar lite kloräker och sånt. Så ja, ska snart släppa in. Fast de ska klara sig. Min plan är ju att flytta ut alla räkor därifrån såklart. Men jag har inte riktigt fått tag i dem. Kanske i 5 eller 6 stycken. De är i 60 liters karet. Och så ska jag ha ner dem större i mitt 160 liters kar. Men jag får ägna mig mer åt det imorgon. Och sen har vi också en blackworm odling på gång här. Här är det. Jag har lagt i ett svampfilter där. Och lite vitsand. Jag vet inte om det kan funka. Det ska väl vara grus egentligen, men vi kör så här. Och så ska jag mata mina dvärgpuffer med detta nu. Lite grann. Ha det gött så länge. Vi hörs.